Tryck av. Hoppas att det inte stänker ner kostymen och allt det där. Jag undrar om Bäckqvist att jag var här. Vet han inte. Det är ingen som vet att jag är här. Det här kommer att betraktas som en likvidering i den undre världen. Tänker nämligen skjuta dig. Vad är det? Du ser rädd ut. Är du rädd för mig? Va? Du kanske inte vill se mig i ögonen när jag... Håll tvålen i käften. Vår rättsmedicinare Oljelund brukar föredra skott i hjärtat. Det blir så mycket extra jobb när man skjuter i hjärnan. Mm. Eller fan, jag vet inte. Var det tvärtom? Ja, skitsamma. Du, har du kollat planeterna i natt? Mars på tvärsen med Jupiter. Va? Kan inte vara så bra, va? Aj, aj, aj. Hej då. Oj! Oh! Oj, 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 det klickar. Sånt händer. Får vi mata fram en kula. Så. Du, kanske ska sätta på duschen här. Så hörs vi mindre. Så! Är du beredd? Mr. Moneyman! Kan du klappa igen korvmojen nu? Varför? För att vi är poliser. Har du taskigt närminne? Nu är det dags för klarspråk, din jävla bönrullare! Nu ska du ta med fan! Gunvald! Står du jävligt still här, så jag orkar inte springa mer efter dig. Vad ju fan att man ska behöva göra allting själv. Ni får ju för fan shoppa någon annan dag. Plocka in honom. Snart sätter jag på den där bandspelaren och då blir allt jävligt formellt och korrekt. Är det någonting du vill säga innan dess? Du är en död man. Hade den varit på nu så hade du redan suttit för hot mot tjänsteman. Är det någonting annat du vill klara dig undan? Är du gift? Nej, men jag knullar skiten ur din fru 2 dagar i veckan medan du sysslar med momsredovisning i Skärholmen. Visste du om det? Hon är oren. Och nu är jag jävligt trött på ditt förbannade jävla skitsnack. Antingen berättar du exakt vad du vet. Eller så kommer kommissarie Bäck här gå ner och boka ett rum på akuten. För där kommer du komma in jävligt snart. Var väl någon påtänd pundare som dök upp? Med machete? Förra veckan sög de en på plattan som hade en trädgårdssax under jackan. Inte fan skulle han klippa häcken med. Han svarar inte. Den här stan står ju på ett jävla bäverbo. Visst är många sådana här hål? En hel del. Fulla av kreti och pleti. Ni borde ta hyra. Fan, jävla verksamhet. Bjuda ut sig över hela jävla världen som sexobjekt. Ja, som äktenskapspartner heter det. Men vad fan är det här? Har du skrivit den? Ja. Ja men riv den, det är ju min bil för fan. Dessutom är det inte förbjudet att parkera här. Mellan 8.00 och 13.00 så är det det och bilen stod här 12.55. Så det är bara prisa. Inger. Men du skojar med mig. Varför skulle jag göra det? Jag måste sköta mitt jobb precis som du sköter ditt, eller? För fan, Martin. Jag har inte tid med det här. Mors. Så han skulle alltså ha slagit ihjäl henne med ett vedträ där ute? Och kastat henne i vattnet vid Bäckholmen. Vilket jävla as. Vad har du gjort? Vad ser det ut som gjort illa med foten? Vill du vara så vänlig och flytta lite på det? Du kanske ser att jag har svårt att gå. Vad är det som har hänt? Jag har trampat snett. När hände det? 21.30 igår kväll. Sen dess har jag suttit på den där jävla akutmottagningen! Satan!
Det är skrikande psykfall, mosade jävla fyllon och uppskurna pundare. Och fan och hans moster, varenda jävel ska ha förtur. Före mig! Vad är det för jävla sjukvårdssystem? Fan, nästan 13 timmar tog du för det här skiten röntgat och kasta på det här jävla paketet. Så fick jag vänta 2 timmar till på att någon jävla överläkare var ute på sin fjolltur på golfbanan och inte kunde skriva ut ett jävla... Men det var en jävla apparat att krångla. Kostar på sig designade jävla skärmbås, det kan de göra. Man fixar en fikaburk som funkar, det verkar vara jävligt svårt. Nu jävlar ska du se, sir. B6. Boom. Vadå boom? Det är ju för fan boom hela jävla tiden. Har du inte ritat in några jävla båtar? Va? Tror du jag fuskar? Det gör alla. Fan, är det inte jävligt dålig luft här inne alltså? Är ventilationen av? Är den trasig? Inte vad jag vet. De får fan fixa det. Vet du hur många basiller det är i stillastående rumsluft? Va? Nej. Vet du? Vem fan är det som städar på det här jävla stället alltså? Psst. Vad gör du här? Back up. Försvinn härifrån. Vem fan tror att du är? Tror att du kan bestämma över mig? Va? Dyka upp här som någon jävla rövslickare. Tror att du kan ta min plats? Jag deltar i den här operationen. I avlyssningsbussen, jag stick nu. Bergsgatan. Bergsgatan? Ja, hittar du inte? Tack ska du ha. Klöber här. Du, jag ställer in. Jag skiter i det här. Jag har stått i jävla timme vid den här stolpen och så kommer en typ in och ska ha en körning till Bergsgatan. Fattar du? Ja? Det är gångavstånd därifrån. Ja, du, jag skiter i det här nu. Pitten i pottan, klart slut. Du, jag ställer in. Ja, bara kör mig till Bergsgatan. Det tog mig en timme att komma längst fram i kön och du ska till Bergsgatan. Jag ska till 3 sopsäckar med styckade kroppsdelar. Gärningsmannen är på fri fot och kraniet är fortfarande försvunnet. Du kanske har det i handskfacket, annars kan du hålla käften och dra på. Var finns Arne Enberg? Vem är det? Vem är det? Det är han som skrotade din Mercedes i samband med din hustrus död. Vet du var han finns? Nu börjar jag bli förbannat trött på dig, din jävla likpacka. Ingen snackar du nu, eller så kör jag upp ett altarljus i arsle på det. Hur fan ska du ha det? Va? Ska vi stycka mig också? Fattar du? Hur fattar du det? Hur fattar du det? Kalla hit honom. Inte nu. Han har en fast styrning. Han kör EU-parlamentariker till Arlanda, säger du. Och vi är poliser, säger du. Och vill tala med honom. Nu. Förmodligen har han försökt fly när... Hur fan vet du det? Det vet jag inte, men... Nej, snacka inte så jävla mycket skit då. När de försvann, varför det? Snälla du, kan inte du hålla käften nu? Vet att ingen jävel vågar säga något. Vem var det?